ska vi se. Ja, kolla. Här kommer det grejer. Här kommer det grejer. Hej, Rosa. Do you want to hold this? The mic is here, so. Thank you. So maybe you can come a bit. Sen kommer du komma utifrån, hörni. Vi får gå in sen. Kom. Jag kommer då. Ja, här finns maten, hörni. Nej, du måste gå in, ser du. Ja, du måste gå in i hagen. Det är inne i hagen den finns, ser du. Ja, och då. Där är maten. Här ska vi lite mer också. Åh, ja. Jättebra. Och så går vi in allihopa inne. Allihopa inne. Jättebra. Så. Jo, vad duktig ni var, hörni, tjejerna. Hej gumman, vänta, ska vi kika om vi har något extra åt dig. Rosa. Här har vi lite extra åt dig, gumman. Här ska du få lite extra. Här kommer det. Åh, gumman. Där. Åh, var du för lite. Nej, men det är slut nu, var du. Ja, det var det där, gumman. Det är slut nu, var du. Mischief managed! All right, farmer, how do you feel? Well, now we can go and drink some wine and do some programming exercises in Apache Arrow. Oh, that's good, that's good. Or Ray.io, right? Oh, that's good, that's very good. Honey, it's fine, it's fine, it's fine. Just leave it. Okay. You can turn it off.